Men det här var alltså ett eget samhälle där man hade, där man bodde. Svarta raden, förmansraderna. Svarta raden här nere till exempel då. Bara det var ju unikt att man hade då, alltså att när änkorna eller när gubbarna hade dött i verkstaden, då var det alltså verkstaden som tog hand om dem helt enkelt. Då hade då änkehuset då. De fick sina sjukförsäkringar och alltihop. Ett helt eget sjuksystem hade man där nere. Det var helt självförsörjande. Det var också världsunikt. Och allt det här, också tiderna när man skulle börja jobba, när man skulle ha rast, när man skulle gå och lägga sig. Allting sköttes utav verkstadens klocka helt enkelt. Man behövde ingen klocka överhuvudtaget. För allting sköttes utav klockan som var på ritkontoret. Den ringde när man skulle gå till jobbet, när man skulle ta rast, när man skulle gå hem, när man skulle sova. Så styrt var det. Och nämna lite här nu bara. Här har vi ju då lokverkstan. Här ligger ju torrdockan. Göran, här har vi ritkontoret, plåtverkstan här då. Martängen. Och sen så, och den här torrdockan, den är också världsunik. Ja. Det finns bara två stycken sådana här torrdockor i hela världen som är självpåfyllande och självtömmande. Och den ena ligger i Motala verkstad, den andra ligger i Skottland helt enkelt. Två i hela världen och en av dem ligger i Motala. Och det är ju så att det är en kulvert under kanalen och strömmen, eller som går ut i Motala ström sen då. Så man fyller på med vatten från kanalen och sen släpper man ut det sen i en kulvert så det kommer ut vid strömmen sen då. Lite bilder ifrån verkstaden här. Arbetslag har vi där från 1800-talet. Och det som är speciellt med den här bilden som jag tycker vi pratar lite om, det är lokverkstaden helt enkelt. När det kommer engelsmän och tyskar hit så blir de helt fascinerade av det här. Och man kan ju undra varför. Jo, för att det här är en av de få bevarade industribyggnader med helgjutet tak. För att under andra världskriget så var det många av de här industribyggnaderna sönderbombade i Tyskland och England. Men det här är fortfarande välbevarat med det här helgjutna taket. Och hade vi kommit hit under andra världskriget till Motala verkstad, då hade det varit luftvärnskanoner på industribyggnaden här då bara för att försvara sig. För att vi levererade både material åt tyskarna och åt engelsmännen helt enkelt. Då. Så båda var intresserade av att både handla från oss och eventuellt skjuta ner det för att förstöra för fienden. Då. Så det är unikt den där lokverkstaden. Sen har vi lite speciella båtar här som jag inte känner till som jag tycker också är kul. Vi var en av de första i landet som tillverkade ubåtar. Hajen är ju en sån här känd ubåt. Hajen 2 sen började vi tillverka i Motala verkstad. Men den som är det intressanta här, det är Zoroaster. Ludvig Nobel som jag nämnde lite om, Alfred Nobels bror, han var ju alltså magnat i Ryssland, handlade med diesel och olja. Byggde upp en förmögenhet på detta. Han transporterade diesel och olja i tunnor, gjorde man på den tiden. Och efter ett tag så upptäckte han där att nu har jag 200-300 tunnor. Och det tar ju väldigt lång tid att fylla på, lasta upp de här, transportera dem. Skulle man inte kunna göra en enda stor oljetunna och pumpa i allting istället? Och den är inkapslad i båten. Alltså en oljetanker. Och då får ni en enda gissning på vilken verkstad han trodde skulle kunna fixa det här. Ja, naturligtvis Motala verkstad. Så han tänker, okej, jag tar kontakt med Motala verkstad och frågar om de kan liksom förverkliga den här idén. Och världens första oljetanker byggs här på Motala verkstad. Och det är då Zoroaster 1878. Och jag tycker det är liksom det som blir tårögd helt enkelt tycker jag. Det är alltså väldigt häftigt. Alla de här stora båtarna som vi ser med oljetanker, alltså grunden var här i Motala verkstad som man kom på hur man skulle bygga där. Och nu kommer en sån här liten anekdot. Den här Zoroaster sen, den skrotades och hamnade på en fartygsskrot i Azerbajdzjan. I Baku. Och hur många är det som har sett James Bond-filmen The World Is Not Enough med Pierce Brosnan? Det vet inte säkert, det finns hur många hundra Bond-filmer så ni vet inte vilken det är. Nej, men det är i alla fall en inledningsscen där Pierce Brosnan åker genom en fartygskyrkogård.
med i Baku och Azerbaijan innan han då spränger något annat företag och allt sånt där som det brukar vara då. Men P.S. Brostam åker då igenom det här då. Och nu kan man ju inte zooma in Zoroaster, men någonstans där så ligger den här oljetanken i Jens Bond-filmen då, som är byggd motorverkstad. Det var en väldigt lång utläggning som sagt, men jag tycker det är skitkul. Så varenda gång jag ser den här inledningsscenen så försöker jag tänka, undra om det är den där båten eller om det är den där båten som ligger där. Men så är den, Zoroaster. Lite bilder här, det är alltid kul att se på från motorverkstad. Här har vi den här klockan som jag pratade om som styrde hela verkstaden. Dragfärjan här har vi. Och här ser ni alltså myllret utav båtar som fanns med det där. Alltså krigsfartyg och liknande som låg där nere. Det var ett otroligt alltså, liv där nere i Motala verkstad på den här tiden. Och den här klockan också är intressant. Att i svarta raden här nere så finns det ju två lägenheter som är ordningsställda ifrån den här tiden. En ifrån 1853 och en ifrån 1903. Och det intressanta är att i 1853, den är ju väldigt enkel och där finns ingen klocka. Men går man in i 1903s lägenhet så finns det en klocka. Och då undrar man, hur kommer det sig att de har satt in en klocka här nu? Det var ju ändå verkstaden som styrde allting härifrån. Men då var det så att i början av 1900-talet då började kvinnorna att arbeta också. Och då arbetade inte de på verkstaden utan då arbetade de i Asps textilfabrik här nere. Och där var det inte samma tider som gällde som på Motala verkstad. Så där var kvinnorna tvungna att ha en klocka att gå efter. Så det är därför man har de här lägenheterna. Det är en sån här intressant anekdot bara helt enkelt då. Att nu var det olika tider. Och jag sa ju det att de var ju helt självförsörjande. Motala verkstad hade egen brandkår. Egen järnvägstation. Det här kooperativet att man köpte in varor för att sen få ner priserna alltså i mängder för att kunna sälja billigare sen då. Det börjar man med här i Motala med Konsumringen och arbetarnas då. Idag är det ju kulturverkstad där nere helt enkelt då. Men där var ju ursprungligt till det här då. Sen fanns det också en svängbro över Göta kanal. Lokverkstad när man åkte ut. Så hade man då en svängbro över kanalen då, om man skulle fortsätta på spåret eller om man skulle in och reparera då. Den gick ju ända fram till 1900, början av, då var det 60-70-talet då tror jag man rev den där totalt då. Så bara tycker jag att det här är en så mäktig bild med alla de här tre båtarna samtidigt. Alltså Borens ut slussar då, så alla tre kanalbåtarna samtidigt. Men det är bara två utav dem som är byggda på Motala verkstad. Och det är inte så bara det, för att Juno, det är världens äldsta passagerarfartyg som fortfarande är i trafik. Från 1874 är det. Förutom då Juno så byggdes också då Wilhelm Tamm här lite senare. De två är byggda här. Diana däremot, som ser ut så där. Nej, tog jag inte med Diana? Nej, det gjorde jag inte. Men den i alla fall, den är byggd på Finnboda varv då, så den är inte byggd där. Lite andra saker som Motala verkstad gjorde. Uppsala domkyrka. Undrar vem som är säkerhetsansvarig på den här tiden. Lite så där. Broar i Iran, radiomasterna här uppe har de ju byggt då, några utav det. Det är bara så att ni ska få en uppfattning om hur mycket man tillverkade allt ifrån askkoppar till järnvägsbroar och fartyg helt enkelt alltså då. Åker du upp till Stockholm så är Västerbron och Skeppsåsbron byggda mot Motala verkstad. Så nu har vi broarna här naturligtvis över kanalen här. Och strömmen är också mot Motala verkstad naturligtvis då. Vad sa du? Ja, ja visst. Det finns ju många som helst där.